Naturen är fylld av många märkliga företeelser. En del verkar otroliga och svåra att förstå. Men kanske de inte alls är så underliga. Om man undersöker närmare varför det är så. Det här är ett hav. I havet finns det fiskar och alger. Men hur kan fisken andas i vatten utan luft? Och algerna stå upprätt utan hård skälk? Märkligt. Och potatisen igen. Den bildar skott i helmörker, utan sol. För att inte tala om lavarna på träden, som absolut inte har jord att växa i. Men allting bara fungerar. Otroligt. Varför är det så?